Vad heter du och hur gammal är du? Jag heter Alexander Gustafsson och jag är 14 år och kommer från Sverige. Hur länge har du hållit på med brottning? Jag håller på snart 10 år med brottningen. Varför tycker du om brottning? Jo, men det är en individuell sport. Man får ta ut sig ordentligt. Jag har så mycket överskottsenergi så jag måste verkligen ta ut mig i varje sport. Så då är brottning en perfekt sport. Vad förväntar du dig från den här helgen? Vilka resultat vill du nå? Alltså, det är självklart, man vill ju komma etta. Men det är väl en erfarenhet rikare, göra mitt bästa i varje match och bara försöka så långt jag kan. Så vad gillar du med den här tävlingen i Estland? Men alla kommer till den här tävlingen, det är ju en av Europas största. Kommer folk från USA, Ryssland, alla kommer hit. Det är så många nationer så det är utmärkt plats att få sparring på.